Klockan var bara 6:30 och Sylvester, han verkade hur pigg som helst. Men så märkte jag det, att denna dagen, den var inte som alla andra. Sylvester, du har sprutat ner hela min rygg i sanden med din sagge. Ja, Sylvester var nu 3 år och hade äntligen över natt blivit könsmogen. Dagen då Sylvester skulle förlora sin oskuld var äntligen här. Gå in på toa och tvätta av kuken, så tar jag frukostöl så länge. Nervositeten hängde i luften. Vem skulle bli den lyckliga att först av alla i hela världen få smaka på Sylvesters illröda grammofonstift? Väl inne i city så gick vi med raska steg till Malmskillnadsgatan. Det är en gemytlig shoppinggata i hedlig bana i Bullerbyn anda. Precis på den här platsen förlorade jag min oskuld som 7-åring. Var med rödhojtan som hette Gudrun på det goda 80-talet. Vet du Sylvester, vi brukade hänga hemma hos henne och supa rödkyrk och snacka politik. Ja, förstår du Sylvester, det var så jag blev sverigedemokratisk nu. Men Sylvester var konstigt nog inte intresserad att förlora sin oskuld till någon hundtjej, utan ville ha någon som såg ut som Hanna Graf. Henne har han sett på Malmskillnadsgatan för inte så länge sedan. Hon skulle säkert gilla doggy style. Får man bjuda damen på 2 centimeter hundballe? Vi gick runt i flera timmar och letade efter Hanna Graf och Gudrun utan resultat. Sylvester började bli lite nervös och rädd för att ingen ville älska med honom. Nu tycker jag vi softar lite och samlar nytt mod. Så vi gick till NK och festade lite. Och det var trevligt. En akut tjej som fick knulla hundballe! Till slut så blev vi så fulla att en av vakterna på NK körde ut oss. Får du inte flötta lite? Bara jävla fascist på över det! Helt plötsligt stannade jag en jättevacker kvinna som körde bil. Hon gav mig 500 spänn kontant mot att få bli den första att älska passionerat med Sylvester. Jag räckte över Sylvester som förvånat stirrade på kvinnan och började gråta av glädje. Vi ses då om en stund. Hej då min lilla hingst. Jag drack upp all min öl och tog en liten siesta. Mina tankar kretsade omkring Gudrun, Sylvester och den mörkhåriga skönheten som han åkt iväg med. Hon hade haft väldigt håriga händer, det märkte jag. Precis som min Gudrun. Klockan var 5:30 när jag vaknade. Sylvester hade varit borta i flera timmar nu. Han måste ju vara outtröttlig. Men rätt så var det bara hörde jag ett litet pip under en papperskorg. Och där låg Sylvester. Alldeles insmord i vaselin och avföring. Och grät jättemycket. Han undrade varför jag gav bort honom till en hårig fet tur. Jag lovade att bjuda honom på taxi hem. Och så skulle han få 2 björnebryn. Men tyckte du inte det var lite skönt ändå? Inte det. Det var tyst hela vägen hem. Han hade fått ont för att prata. Han hade väldigt ont. I sin lilla skärta.